muy cómodo, ¿no? ¡Yeah, Tom! ¡Yeah! ¡Woohoo! ¡Yeah! ¡Yeah! ¡Oy! ¡Oh! All right. Yeah. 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 Es que llegó el lob. Yeah, get some. Yeah. On fire us. Nej, han är lite speciell för sig själv. Är det gärna? Nej, det är inte. Det är inte som jag kommer ihåg på. Yeah. Yes. Woo.